Åh, vilket vackert väder. Jag tror jag ska gå och ta en promenad. Nej, mitt hus. Var ska jag bo? Jag får gå och leta någon annanstans. Åh, vad cool. Där borta kan jag bo. Oj, vad finns det här? Glöm inte att subscriba och gilla videon. Subscriba för... Ja, ni ska inte missa nästa lördagsvideo. Tack för mig och hej!